Hej och välkommen till en ny video här på min kanal. Idag ska vi köra lite MSP. Som ni ser. Jag har jävligt många online. Alltså jag fattar inte det här. Jo, jag gör det. Gå gärna in och adda mig bra. Ni ser verkligen, eller... Jag har ju spelat här så jag är level 11, men jag har inte så mycket pengar. Jag har varit VIP, men den har gått bort. Fan. Jag tänker inte bli VIP. Hej på er. Tjo! Filmar in. XD. Nu. Vill någon säga hej till kameran. Filma in XD nu. Vill någon säga hej till kameran? Hörni. Ja, hon försöker ju vara cool som vanligt. Det är bara slank ut mig. Ska vi kolla på mina jävla cringe videos? Eller... Jag kan inte uttala det. Jag vet, jag har bara gjort... Okej, den här är fett dålig. Och en... Mobbning. Ja, man kan säga mobbning. Han blir inte ens mobbad. Kolla, han sitter bara. Jävla cringe alltså. Och jag får 3 likes på den här. Big one. Åh, den är så jävla cringe. Och det är typ 1,5 timme. Och den här är ju där. Kolla, 3,5. Okej, den här är faktiskt lite bra. Vänner alltid. Nej, jag vet. Ni kanske inte tycker det är bra. Och jag fattar inte vad som händer där riktigt. Hej. Hej. Filmar in X. Du nu säg hej, hej. Hörni, hörni. Säg hej. Se videon. Gå in. Och sök på Johanna.
Holm. Fan att det kommer med ett D. Grinch. Jag sitter i mitt rum. Grinch. Grinch. Ser ni hon är bäst? Nej. Ett tips. Ta FA och sen tar du den. Nej, fel. Så. Du är fan bäst alltså. Data. Den kommer hata MSP-video för första gången på video. Okej, nu chattar mitt namn hela tiden. Kör med mig upp en isen. Det var inte jag. Din mamma är ju bäst. Hej snygging. Tjo. Ska vi dra hem? Visst. Gillar du mig? Ja. Puss, puss, puss. I love you. I love you. Oh, snygg bil. Tack. Kom så. Fuck, vad grinn. Nej, vad fan, den bästa är ju i alla fall. Bil, va? Åh nej, vad grinns det. So break me up. Ska vi göra det cringeaste? Jag är jävligt lång också. Ska hålla den. Jag ska äta din stora mamma. Jag äter, jag är rädd för min mamma. Nej, så gör man inte. Hej, älskling. Hej, älskling. Ah! Bli av med mamma. Du luktar usch och fy fan.
Och FIFA. Våran, förlåt för att jag inte pratar så jäkla mycket. Jag koncentrerar mig bara vad jag ska skriva. Vad är det med hon? Hon sa hej, du är så jävla fjantig. Jag vill skriva. Nej, inte här själv. Jag vet inte. Vad är det älskling? Jag kommer skriva inget. Han försöker undvika så hon inte vet det för att de är ihop så. Det är vi inte på Edith. Jag har ingen flickvän. Sen jag blev lite sårad. Inget. Över mig upp. Nej, jag är så. Jo. Rädd för mamma. Så. Nu kan vi ta en liten tippan.
Rädd för mamma. Nej, var någon okej? Skriv i kommentaren om ni tycker den var okej. Den där jävla grisen ser ut som en babian. Men snart tycker jag nog att vi... ni ser ju fucking lite pengar jag har. Men snart tror jag att vi behöver lägga av. Nej, inte lägga av. Först, om du vill se mitt rum. Så kan vi gå in där. Jag vet inte, det ser jävla snyggt. Så här ser det ut här. Om vi går ner till trädgård. Sen så där snyggt. En pool, en grill och ett, jag vet inte vad det är. Och köket, det är inte snyggt. Det är så jävla fult alltså. Det är typ ingenting. Jag funderar om jag ska köpa ett kylskåp. Men här är det! Här! Här kan man se. Ja, det är nice. Lampor. Happy New Year. Den där. Och det. Men jag tror att det blir allt för oss idag. Så hej!